som kommer fri och kan skjuta, och målvakten räddar. Slår ett pass vidare. Ska vi se om Naivo. Spelar till nummer 9. Lindberg och skjuter. Ja, den räddar. Fin steg. Sener får ett jätteläge. Naivo slår inlägget. Fint inlägg. Och Edström är där. Oj, precis över. Ska han utmana. Han springer mot mål och slår in den. Och räddas på mållinjen. Ett skott igen. Han skjuter utanför Sener. Där kommer bollen. Hög som tar. Springer, hinner han före Sundqvist. Han kommer förbi, här blir friläge. King skjuter utanför. Dahlström slår den in i Sener. Först på den där. Oj, vilket läge, det är mål. Vilket spel. Nummer 10, Sian Sener.